Vi är här idag som en del av det här projektet Tysta offentliga rum och som representanter för utbyggnaden av Södra Änggården. Vi är ju i ett läge där vi har egentligen ligger väldigt nära ett utförande och där vi har en temporär problematisk ljudbild att hantera i och med att Södra Änggården går in i ett skede där vi ska börja bygga. Det blir mycket byggbuller och så här som vi behöver hantera på ett bra sätt. Jag är jättenyfiken på att se hur pass mobilt som den nya tekniken är på tornmodulerna för att se hur vi kan använda det över tid på olika platser. Men vi har ju tittat på olika sätt att hitta någon form av utomhuskontor och integrera ute och inne. Och då tror vi att tornmodulerna skulle kunna vara ett jättebra komplement för att skapa till exempel vindskyddade och ljudisolerade miljöer utomhus. Hur var resultatet här inne tycker ni? Ja, men det var häftigt. Väldigt häftigt att se. Jag tror att det här kommer att bli väldigt bra. Nästa steg är då att identifiera platsen och sen under hösten här att lägga en beställning på de modulerna vi vill ha. Det verkar jättelovande. Det är roligt att se att man kan jobba i ett partnerskap med en sån här sak för att hitta olika användningsområden och hur man tillsammans kan bidra till att skapa bra möjligheter för att utveckla staden.